Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om dina fastigheter. Konsum Värmland, stöder värmländsk idrott. LG Trim, motorrenoveringar. Och Viking Bärgningstjänst, vi hjälper dig vidare. Helgen den 22-24 juli så arrangerar Kapa Karlstad den fjärde upplagan av Karlstadsimmet och den femte upplagan av Karlstad Triathlon. Båda tävlingarna med start och mål i Mariebergsskogen. Det ska bli fantastiskt kul som alla år att köra både och. Ni har hållit på länge nu med de här tävlingarna. Ja, nu är det femte året som vi kör Karlstad Triathlon och fjärde året här i Mariebergsskogen. Triathlon, berätta om det. Vad är det för dem som inte vet? Ja, man börjar med simning, cyklar efteråt och så springer man tills man går i mål. Och det finns olika distanser som passar alla oavsett hur van eller ovan man är. Om man har provat förut eller inte. Så man behöver inte vara vältränad liksom för att ställa upp nu den här kommande helgen? Nej, men det underlättar såklart att man har tränat och provat förut. Men nej, man behöver inte vara elit eller vältränad. Är det stort i Värmland, Karlstad? Triathlon, ja. Mm. Ja, det tycker jag. Det växer från år till år och det blir allt fler som upptäcker sporten. Hur många räknar ni med ska komma till den här helgen? Ja, vi tror ju att vi kommer att spräcka 250 deltagare i år. Vi har ju växt sakta men säkert. Vi gillar ju den här småskaligheten som vi har där vi hinner snacka med de flesta deltagarna och det blir lite familjärt och trevligt avspänt. Det som är tjusningen med Karlstad Triathlon tycker vi det är ju att vi har allt från nybörjare, de som testar triathlon för första gången, till eliten är ju med här i år igen faktiskt. De kommer tillbaka. Ni tävlar lite grann själva också, va? Ja, men lite grann. Camilla är mer aktivt av oss just nu och det känns jättekul. Och det tror jag också underlättar i allt vi gör, att vi vet hur det är på andra sidan när man tävlar. Men det är klart att vi blir sugna själva när vi ser allt. Hur kom så att ni började arrangera tävlingar? Vi tycker att stan har det mesta. Vi har så nära till vatten och vi har bra både cykelbanor och löpbanor. Och, ja, men det passar väldigt bra med Karlstad och idrott och triathlon. Det är tre distanser på två dagar. Ja, precis. Lördagen inleds med en sprintdistans där man simmar 400 meter och cyklar 2 mil och springer 5 kilometer. Följt av olympisk distans där man simmar 1500 meter, cyklar 4 mil och springer 1 mil. Och så medeldistans på söndagen, det är ju den längsta distansen. Och då simmar man 1950 meter, cyklar 9 mil och så springer man 21 kilometer. Så då får man en lång, härlig dag. Ja, hur ser banan ut då? 9 mil cykling är ju långt. Ja, men det är det ju. Men den är flack och den beskrivs som snabb av de som är här och tävlar hos oss. Så att, ja, men den är flack och snabb. Och lättcyklad. Stora delar av banan på lördagen är ju bilfri också. Mm. Vi har ett gott samarbete med både Karlstad kommun och Hammarö kommun så att vi har cykelbanan söderut, ut på Hammarö så man cyklar ganska stora delar bilfritt men i övrigt på lågtrafikerade vägar. Så vi värnar ju mycket om säkerheten under cyklingen. Lena Holmgren från Karlstad som förra året togs ut i landslaget i triathlon. Hon kommer att ställa upp i medeldistansen och även fjolårsvinnaren Emma Graf kommer att starta. Jag började med triathlon då jag träffade min man som höll på med det, hade det som hobby. Om jag ska vara helt ärlig så ville jag imponera på honom. Så det var därför så att jag sa till honom att jag också höll på med den här idrotten trots att jag aldrig hade provat. Ja, man brukar säga att det är folk som inte kunde bli bra på varken simma, cykla eller löpa som blev triatleter. Det kanske finns någon sanning i det från början men nu är det sån... En riktig sport som är liksom både med i OS och den biten. Så det är inget, det är en riktig idrott så att säga. Vilken är din gren då? Det är löpningen, det är på slutet. Det är från löpningen jag kommer och sen har jag fått jobbat en hel del med simningen. Har mycket kvar på cykel också kvar att utveckla sig. Vad tror du om den här tävlingen då? Det kommer bli jättebra.
Det är ju, alltså, det är ju här mitt i Karlstad, så det är ju publikvänligt. Vi är ju en ganska stor klubb, eller det är många som håller på med triathlon här i Karlstad, så att det skulle ju vara jätteroligt om så många som möjligt av oss från klubben kommer och kör. För ja, men det blir nästan som en folkfest för oss. Så självklart, vi har ju möjligheten att göra det vi tycker bäst om av allt här på hemmaplan, så självklart ska man vara med på tävlingen. En av Sveriges främsta simmare, Simon Vanna från Karlstad simsällskap, kommer att ställa upp i Karlstad simmet i år. Och han är skyhög favorit att vinna den längre distansen på 3000 meter. Födde uppväxt i Säffle. Flyttade till Uddevalla för att satsa på simningen när jag var 16. Så bodde jag där 2 år. Så flyttade jag tillbaka hem och så vidare hit då. Så jag bodde i Karlstad och tävlat för Karlstad och så där sista tiden. Och så, ja, jag simmar på heltid just nu. Så det är det jag gör. Hur går det då? Har du några meriter? Jag har ju vunnit Vansbrosimningen en gång och så har jag några SM-medaljer och JSM-medaljer och sådär i bagaget från simningen. Både i bassäng och i öppet vatten. Så lite landslagsmeriter på det. Hur kom det sig att du började med simning just? Det var en bra fråga. Det var ett tag sedan. Jag tror det var för att min bästa kompis simmade där i Säffle. Jag kan ha varit 8 år kanske. Så då tänkte jag att det var något kul att testa, för jag är ganska dålig förlorare, så det är svårt att köra lagsport tror jag. Jag körde mycket fotboll och sånt där när jag var liten, men jag tror individuell sport passar mig bättre. Och du ska delta i Karlstadsimmet den 22 juli. Vad tycker du om den här tävlingen? Ja, jag vet inte så mycket om den. Jag är inte, det är första året jag bor i Karlstad när den går och jag har inte varit med tidigare, så jag tror det blir en kul tävling. Jag har ju simkompisar eller klubbkamrater som har kört den tidigare och säger att det är rätt kul. Så det blir nog bra tror jag. Karlstadsimmet är ju en del av det som ni kallar för Värmlandsklassiken. Det finns ju svensk klassiker också. Berätta om den. Ja, Värmlandsklassiken arrangerar vi i samarbete med en svensk klassiker. Och det är en regional klassiker, så att man gör alla de här olika 4 loppen i Värmland. Alltså en svensk klassiker på värmländskt sätt. Vad säger vi? Lite vildare, lite vackrare. Nej, inte vildare. Värmlandsklassiken, vild, vacker, vänlig, säger vi. Så att då är det ju Karlstadsimmet som ingår som simloppet. Skidloppet är Mattila Ski Marathon uppe i Mattila då, i norra Värmland. Cykelloppet är 2 sjöar runt som arrangeras av Sunne, IK i Sunne och Torsby kommun. Och så löploppet är Karlstad Trail Run som arrangeras här i Karlstad. Och man kan hoppa in på vilken tävling som helst då? Ja, man kan börja med vilken del man vill och sen avslutar man inom 12 månader. Så att man börjar själv när man vill och sen avslutar 1 år senare. Och är man sugen på att ställa upp i Karlstadsimmet eller Karlstad Triathlon, så går det bra att efteranmäla sig ända fram till start. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om dina fastigheter. Konsum Värmland, stöder värmländsk idrott. LG Trim, motorrenoveringar. Och Viking Bärningstjänst, vi hjälper dig vidare.